Hej allihopa, Big Willy här. På lördag så kommer jag uppträda med Linnea Mimini och Stor i Sätra på träffen. Se till att vara där, ni som är i närheten. Och ni som är långt borta också, om ni kan komma, kom. För det kommer bli turn up. Vi ses.